hur länge har ni peppat inför den här konserten? Jättelänge, men vi hade faktiskt tur för att vi satt inte uppe hela natten för att hinna köpa biljetter som alla andra. Så det var faktiskt några vänner som sålde sina. Så vi har peppat ända sedan dess, men var väldigt ledsna när vi inte fick biljetter på ordinarie tid, så att säga. Vad skönt att ni fick tag på biljetter ändå. Jag pratade med några andra här förut om att hon förmodligen kommer köra ganska mycket från nya skivan Lemonade. Vad tycker ni om den skivan? Alltså bra, men helt ärligt, jag har inte hunnit lyssna in mig jättemycket, men det känns ändå sjukt värt. Alltså Beyoncé är ju en fet artist. Det är ju en världsartist liksom, man måste ju se henne. Och det är lite en sån här once in a lifetime grej att man måste ju se vissa. Alltså Beyoncé är en utav dem. Så lite är det ju faktiskt. Så är det. Absolut. Och jag frågade dem förut också, vilken är favoritlåten? Okej, Who Run The World. Det är min favorit. Jag får nog säga Halo. Halo på dig också. Ja. Den verkar populär. Tror ni att det är en sån här klassiker liksom som hänger med? Ja, jag tror det. Jag tror att Halo, den har ju hört så jävla mycket och alla kan sjunga med till den också. Det kommer nog bli den där mobilljusen tänds på, tror jag faktiskt. Tror ni det kommer bli många chanser till allsång idag liksom? Alltså, jag vet inte. Lite. Såklart, hon kommer ju köra liksom, kort som hon vet går säkert. Men sen tror jag absolut att det blir många från hennes nya skiva. Och det, alltså, folk som är här, alla kan ju Beyoncé-låtar. Liksom. Alltså, så att det kommer ju bli, alla sjunger ju med så fort de vet. Men hon kommer ju definitivt köra sina favvisar. Alltså, så. Och vad ser ni mest fram emot då? Är det låtarna och musiken eller är det liksom själva showen? Ja. Showen tror jag. Ja. Men man har ju sett alltid på Super Bowl på YouTube. Hon kör ju feta shower. Så är det. Och det kommer ju bli en helhetsupplevelse. Hon har ju en jävla röst. Men sen har hon ju verkligen också helhetsbilden. Och det är ju kul. Jag tror det är därför det är så många här också, för att hon är ju en världsartist som verkligen levererar på alla plan. Tack så hemskt mycket. Ni får springa iväg till konserten och hoppas att ni får att det blir så bra som ni hoppas på. Ja, jätteroligt. Ha det bra. Ha det bra. Tack.